Jag sa förra veckan att nu blir det inte värre än så här. Det gjorde jag kanske mest för att ni inte skulle tappa modet. Det blir lite värre kanske. Ändå, nej, inte så farligt. Men vi ska idag titta på något. Förra veckan tittade vi på något som heter event-driven programmering. Event-driven programming. Idag ska vi titta på det som heter asynkron programmering, asynchronous programming. Det där går hand i hand. Det här händelsestyrda programmeringen, det är egentligen det går väldigt väl hand i hand med det här som kallas asynkron programmering. Och vi kommer att titta på det här idag genom att vi nu måste börja göra nätverksanrop. Vi måste kunna kontakta andra servrar. För att få data helt enkelt. Alltså det är egentligen det som i mångt och mycket bygger en modern webbapplikation. Tittar vi på webbapplikationer idag så de flesta ni använder på något sätt aggregerar data från en väldig massa olika källor. Jag menar, även om ni använder Facebook så tänker man sig att ja, då kommer väl datan från en databas. Ja, på något sätt gör den ju det, men hela liksom det här systemet bakom är ju väldigt distribuerat. Det är väldigt mycket nätverksanrop och grejer som görs. Bara för att ni går in och tittar på en sida. Och vi ska börja titta på det där idag, hur vi kan hämta data. Jag kommer göra det via lite exempel. Och på handledningen idag, eller jag har funderat sista dagarna här. Det är en rätt tight deadline, va? Det blev det i och med att vi splittade den här föreläsningen om Doom och event till två. Då tappade vi en vecka i fart där. Så jag har försökt kolla runt i schemat och min plan är, om inte någon opponerar sig och det grövsta då, att vi flyttar examinationen från måndag tisdag nästa vecka till onsdag torsdag istället. För jag tror att då får ni två hela dagar. Skulle ni nu, alltså nu har du ändå legat i schemat att det är måndag tisdag, så är det någon som har planerat ska resa bort eller någonting, då får ni kontakta mig och så sätter vi en liksom en deadline för er, så kan ni köra på måndag eller tisdag då ändå, men om ni behöver det. Jag tror att de där två dagarna gör att ni får också helgen på er att vila hjärnan lite, smälta veckan och kunna ta nya tag måndag tisdag, så det inte kommer direkt på det. Givetvis gör det att vi tappar två dagar då inför nästa examination, men där har vi å andra sidan lite längre tid på oss i och med att vi har julen och allting över där också. Ja. Ja, då kan man ju fråga sig, hur blir det med föreläsningen då? Vi har en föreläsning på onsdag och den kommer jag flytta till tisdagen. Så det blir som vanligt där. Handledningarna kommer jag väl att kasta tillbaka runt också, så att det blir en handledning nästa vecka innan examinationen. Så då kör vi handledning imorgon och på tisdag då. Så då får vi in en handledning också till innan deadline där. Okej, okay. Jag tror att det funkar för de flesta i alla fall. Och som sagt, annars får man mejla mig och så bokar vi upp. Ja. När ska uppgifterna vinna? Ja, då blir deadline framflyttad två dagar så att säga. Så det är 07.30 på onsdagen istället för 07.30 på måndagen. Okej, okay. Mats brukar säga att du tror bara att du är förvirrad. Nu ska jag förvirra dig på en högre nivå. Och det är väl lite summan av dagens föreläsning. Den här föreläsningen är fortfarande peer instruction på torsdag. Yes, vi kör peer instruction. Denna veckan kör vi som vanligt. Så vi kör peer instruction på torsdagen då. Är det inte imorgon? Imorgon kanske. Ja, de skrev i torsdag i chatten så jag läste bara innan till. Är det imorgon så är det imorgon. Ja, precis. Den här föreläsningen har jag gjort om ganska mycket till i år. Det har blivit ett naturligt resultat egentligen av att vi har börjat titta på det här med custom elements. Försökt få in ett lite mer modernt arbetssätt. Jag har märkt på den här föreläsningen förra morgonen när jag tittar tillbaka att jag har börjat måla in mig ett hörn. För jag har i princip gjort en historiebeskrivning då från hur man gjorde asynkrona anrop för 15 år sedan fram till hur man bör göra det idag. Saken är att den resan, nu har det gått 15 år och den resan blir väldigt lång.
Vilket gör att den här historiebeskrivningen blir ganska många nya koncept att ta till sig steg för steg för steg för steg. Så att när jag väl kommer fram här klockan 15.00 till hur vi ska göra idag så har hälften somnat. Så därför har jag en ny plan i år och det är att jag kommer snarare att börja med att egentligen presentera så här tänker jag med att vi ska jobba på ett modernt sätt. Jag kommer då inte att kunna säga alla sanningar som har lett upp till det sättet att arbeta på. Utan jag kommer mer att förklara det här hur vi kan liksom jobba och då kommer vi få svälja vissa sanningar där. Sen i och med de här demorna som spelas in och vloggen på fredag så tror jag att jag och Mats kommer att liksom på något sätt lyfta de här bitarna ändå så att ni får med det. Men ni får det i ett lite annat format för det blir rätt träigt att köra allt det där på en föreläsning. Nu kommer det bli rätt mycket kod idag ändå och mycket att hänga med på så att vi får försöka vara lite pigga. Och ska vi titta då vad vi ska göra? Så har vi det här innehållet att se fram emot idag och det har faktiskt, nej det är nog allt. Jag kommer inleda med att prata lite JSON för det är någonting som har fallit lite mellan stolarna och Mats som sitter där och antecknar. Han kommer anteckna för fullt och säga att det här borde vi faktiskt få in redan i 021. Så att det här är en sån här bit som vi kanske kommer att lyfta från den här kursen för att JSON är så naturligt idag och det är inget svårt heller men jag tänkte att jag vill bara ta 5-10 minuter och gå igenom det här för er. Sen kommer vi återknyta bekantskapen med eventkön och eventloopen, kön och eventloopen. Den är så extremt central och jag tycker så här, förstår man det konceptet så har man så himla mycket vunnet i liksom när det gäller att programmera JavaScript på klient och på server. För det där ser exakt likadant ut när ni kommer till serversidan nästa period. Ja, för webbprogrammerarna eller för UDM om 2 år då, eller ytterligare ett år. Så vi går igenom den igen. Sen kommer vi glida in på det här med asynkron och synkron programmering. Vi kommer att börja titta på vad HTTP är lite mer. Alltså ni har ju använt HTTP. Jag vet inte hur mycket ni tog upp det i webbteknik 1, om ni tittade lite på statuskoder och sådär, någon nickar i alla fall. Men vi kommer ändå titta lite mer på det för att få in de delarna som är viktiga för dagen. Sen kommer vi att bara prata lite om det här begreppet som går under begreppet Ajax, för det är ändå ett sånt här liksom ord som används och som utvecklare bör man känna till när någon säger att du ska göra ett Ajax-anrop så bör man förstå vad det innebär. Jag kommer som sagt inte att göra den här långa resan i år utan vi kommer snabbt att titta på ett objekt som heter XML-HTTP-request-objektet men vi kommer ganska fort också att lämna det och använda oss av fetch istället. Nu vet jag att det är många som har börjat på examinationsuppgift 2 och kanske använder XML-HTTP-request-objektet och det är absolut inga fel. Får jättegärna göra det. Tipset kan vara sen att börja glida över på och kika på Fetch, för det har ett lite modernare API. Vi kommer att fokusera ganska mycket på något som heter Wait och Async. Två stycken nyckelord som kommer att dyka upp här som gör att vi kan skriva vår kod på ett väldigt smidigt och enkelt sätt. Egentligen. Jag kommer också att kort nämna någonting som heter Promises, vad det är, och i slutet om vi hinner hoppas jag så ska vi titta på det här med web storage, alltså hur kan vi lagra saker i webbläsaren. Det där är lite frånkopplat till resten av de delar jag pratar om idag, men får se om vi klämmer in det också. JSON då. JSON, JavaScript Object Notation, upptäcktes en gång i tiden av Douglas Crockford. Som vi också har länkat till lite i den här föreläsningsserien. Han säger själv att man vill att man ska kalla honom för en upptäckare av och inte skapare av. För som han säger så var det här någonting som faktiskt fanns i språket. Det var egentligen bara ingen som hade tänkt på att nyttja det på det här sättet. Förrän han kom fram med den här idén. Och vad det handlar om är att försöka ha ett dataformat som gör att vi kan föra över data mellan olika system. Ni kommer ju att märka det här att nu lever ni i er JavaScript-bubbla, men vissa av er har ju faktiskt börjat jobba med Java till exempel. Ni som läser UDM och kör ju Java i den kursen, ni som är webbutvecklare, ni kommer att märka att ni kommer att trilla in på andra tekniker, Python, .NET, säkert Java, POP, massvis med andra ramverk, språk och plattformar. Och helt plötsligt så uppstår ju då det behovet av att kunna ta data från en plattform, skicka till en annan plattform och kunna jobba med datan på båda sidor.
Ni kan inte bara skapa ett, ni kan inte ta en klass i JavaScript och skicka över till POP och så förstå POP att ja, det här är en klass och jag ska göra typ, för syntaxen kan se annorlunda ut. Då behövs det någon form av dataformat för att föra över saker. Det där dataformatet klassiskt har varit XML. XML är ju, det bygger ju på samma grundspråk, SGML, som HTML gör. Så tittar ni i XML så känner ni igen formen. Man har taggar, man har attribut, man har en hierarki som bygger upp det här. XML-formatet har funnits i väldigt många år och varit väldigt populärt, använts extremt mycket. Men lite likt HTML så är det ganska mycket overhead. Alltså man får skriva ganska mycket saker för att presentera ganska lite data. Och det har väl gjort att det har funnits ett behov för ett lättare format. Problemet med alla sådana här dataformat förr var att man fokuserar väldigt mycket på vad kan alla, eller rättare sagt, att försöka få in alla egenskaper från alla språk i ett stort dataformat som ska kunna hantera allting. Vad Crockford gjorde med JSON, det var att han började fundera på andra hållet. Ja, men vad har alla programmeringsspråk gemensamt? Jo, man hanterar tal, man hanterar strängar, man hanterar booleans. Om man har någon form av arrayer eller listor av något slag. Och det finns objekt eller något som kan liknas vid objekt i alla språk. Ja, men då tar vi ett dataformat som bara har stöd för det. Och det är JSON. Så JSON är ett väldigt, väldigt minimalt format. Man kan inte uttrycka mycket, men oftast så räcker det man kan uttrycka. Det är ett subset av JavaScript. Det betyder att allting man kan göra i JavaScript kan man inte göra i JSON. Man kan till exempel inte beskriva funktioner i JSON. Man kan ta metoder, funktioner, sådana saker. Utan det här är bara tänkt som ett rent dataformat som inte har någon funktionalitet inbyggd. Ja, och det är språkberoende. Vill ni läsa lite extra mycket om det här så finns det en så kallad request for comments. 4627 kan ni googla på så kan ni läsa exakt den här specifikationen för det här. Filformatet är .json. Så när man skapar en fil av det här så döper man den till .json. MIME-typen, eller den här content-typen som kommer att bli viktig här senare på föreläsningen, är application/json. När ni skickar HTML så är det ju text/HTML som är dataformatet. I det här fallet så är det application/json. Ni hittar en webbsite där om ni vill titta mer på det där. Då ska vi kolla på lite exempel hur det här kan se ut. Kan ni fundera på tv-serier också? Det här kom också från gammalt exempel när jag hade tv-serier som tema. Det är en ganska gammal serie. Om vi tittar uppe så ser ju det där ganska så likt ut ett vanligt objekt i JavaScript, eller hur? Inga större konstigheter. Enda skillnaden är att jag har citationstecken runt nycklarna här, eller namnen. Va? Vilket vi inte behöver i JavaScript. Men i JSON behöver man det, för att olika språk kommer ju att ha olika reserverade nyckelord. I JavaScript så har vi float och class och number och så vidare som är reserverade. Men i andra språk kan det vara andra ord som är reserverade. Så att för att inte få krockar så ser man till att de här beskrivs som strängar, då, nycklarna. Sen, som vanligt, så talar vi om en sträng, ett nummer, en boolean i det fallet. Ni ser här vad vi har stöd för. Vi kan ha strings, vi kan ha number, boolean, vi kan ha null, vi kan ha andra objekt, alltså ett objekt kan innehålla ett objekt. Och vi kan ha arrayer. Det är de delarna vi kan beskriva. Och det ser vi ett exempel på här nere. Här har jag valt att mitt JSON-objekt är en array. Så ja, vi skapar en array och i den här arrayen så lägger jag in 3 stycken objekt. Det här är ett väldigt, väldigt vanligt sätt att jobba på med JSON. Ska ni hämta data från en annan server, ni säger att ni ska hämta de 10 senaste tidningsartiklarna. Ja, då är det nog inte helt otroligt att gissa att ni kommer få en array tillbaka med 10 objekt där varje objekt beskriver en tidningsartikel till exempel. Så just den här formen kommer ni att jobba mycket med. Och jag kan säga på tredje examinationsuppgiften är det väldigt många som missar att jobba med just den där formen. Vilket gör att koden i vissa fall där kan bli lite knepig. Så att skriv en liten notering och att komma ihåg att det där ska jag nog använda mig av på 3D-examinationsuppgiften. Det finns ett verktyg, jsonlint.com. Det finns massvis med sådana här så kallade linters. Alltså det här är ett verktyg ni kan använda. Om ni har skrivit eller genererat JSON-kod
så kan ni, eller kan ni använda det här verktyget, nu är det Windows, då är det så där man gör. Så kan ni göra det här för att testa. Om jag skulle skriva så här till exempel. Väldigt enkelt objekt som bara innehåller en egenskap så där. Och så validerar jag det där. Nej, nu har de flyttat knappen. Där. Då säger den här, nej, parse error, expecting string. Här. Ja, det är ju för att den här name här nu, det är ingen sträng. Vi måste göra så där för att det där ska vara en korrekt JSON. Och då måste nog också den där vara med den där, om jag inte är helt fel ute. Så, och då säger den att allting är okej. Okay. Så citationstecken är det som gäller i JSON-objekt. Nu är det ju som så att det är väldigt sällan ni handknackar ihop JSON. Man gör det kanske i lite konfigurationsfiler och sådär. Om ni tittar i package.json, va? Ni tittar i den filen, ja, det är ju inget annat än en JSON-fil och där är man ju inne och knackar ibland. Och ibland kan det bara stå att det är fel i den filen. Ja, då kan ni kopiera hela innehållet, klistra in det här och så kan ni se liksom var har det blivit fel någonstans i den här filen. Så det, man kan ju nyttja det lite sådär. Men oftast så handknackar ni inte JSON. Ni använder inbyggda metoder i JavaScript för att konvertera mellan JavaScript och JSON. Vi har en metod som finns på det inbyggda JSON-objektet. Så ni skriver JSON med versaler.parse. Då parsar man ifrån en sträng, en JSON-objekt, till JavaScript. Å andra sidan, om man vill gå från JavaScript till JSON så använder man en metod som heter stringify. Alltså vi gör en sträng, vi strängifierar ett JavaScript-objekt. Och det kan vi titta på exemplet här ute. Här. Det där är ju ett klassiskt vanligt JavaScript-objekt. Bara skapat rakt upp och ner i JavaScript. Det finns inga konstigheter alls. Loggar jag det där. Så får vi det där resultatet. Alltså i webbläsaren kommer det stå att det här är ett objekt som har de här egenskaperna och så vidare. Det är ett JavaScript-objekt. Sen kör jag JSON Stringify på det här objektet. Jag tar mitt objekt, skickar som argument till JSON Stringify. Och sen loggar jag det resultatet. Tittar vi i webbläsaren eller i konsolen då, så är det bara en sträng. Den har tagit det här objektet och gjort det till en lång sträng. Den där lämpar ju sig jätteväl nu att skicka. Alltså ni kan skicka den på mail till någon. Ni kan skicka den med de här anropen som vi kommer att titta till olika servrar till exempel. Det är bara textdata. Ni kan spara det där i en textfil. Och, ja. Enkel textdata. Tar vi sen den där och kör JSON parse på den textdatan, ja, då är vi tillbaka där vi började. Att vi har fått ett objekt, återigen, ett JavaScript-objekt. Så JSON parse, JSON stringify, är två stycken metoder som ni absolut bör känna till och som ni nog kommer att använda en hel del. När ni nu börjar på examinationsuppgift 2 så kommer ni att märka att resultatet ni får därifrån. Från det här API som jag anropar med frågor. Det kommer i textformat. För det är ju så HTTP fungerar. Det skickar text. Liksom. Sen om den där texten är HTML eller den i JSON. Det må vara hänt. Men då kan ni använda till exempel parse för att kontrollera vad blev det här för data. Okej. Okay. Det är väl egentligen det jag har att säga om JSON tror jag. Det är inte värre än sådär med JSON. Det är ett väldigt smidigt format. Ni kommer att använda det mycket. Jag kan säga så här att när ni börjar så småningom undersöka vilka API som finns för att ni ska kunna ta emot data. Ni vill till exempel ta reda på alla låtar som börjar på ett visst ord till exempel. Så hittar ni att det finns ett musik-API med all världens musik inlagt. Och så upptäcker ni att jag kan få det här som JSON-objekt till mig. Då blir ni jätteglada. Står det att ni får det som XML så och så får ni använda någon parser för att få ut det där på något vettigt sätt. I värsta fall så får ni någon sorts Excel-fil skickad till er. Det är ju liksom, då blir man lite ledsen för då måste man liksom på något sätt läsa in den här Excel-filen och börja med olika parsers läsa ut. Det finns ju sådana bibliotek såklart som gör det, men det blir inte alls lika smidigt. Så får man JSON ut från ett API, då blir man glad. Då så. Då ska vi stifta bekantskap återigen med den här eventkön som jag pratade om förra veckan. Och det här är ju egentligen också introduktionen till asynkron programmering och varför asynkron programmering är viktig.
Minns ni exemplet? Jag ska se om jag minns. Vi tittar vad vi har för kod här för det första. Vi har en funktion som heter hello. Och vi har en funktion som heter run. Och run anropar vi där. Så det första som händer när vi kör det här programmet, det är att den där raden kod kommer att exekveras, eller hur? Kommer att exekvera det, för det är egentligen den första koden, exekverbara koden som finns i den här filen. Visst, parsen som läser in den här filen kommer att notera att det finns en funktion som heter hello. Och det finns en funktion som heter run, så den vet om det. Men det har fortfarande inte exekverats någon kod. Det är inte som så att den här koden inuti funktionerna bara magiskt körs. Vi måste anropa. Så vi anropar run, vilket gör att vi kommer in hit och koden börjar exekvera. Det som ligger nu här nere då och kör just nu här i liksom den här kön, det är ju hela det här liksom paketet. Det är den här koden här. Allt det här. Det ligger just nu och tar upp liksom, det är det som processorn jobbar med, det är det som liksom er webbläsare jobbar med att köra och köra det här programmet. Sen kommer det här då, det första som händer här är att det kommer en set timeout. Det där är ju en händelse som inträffar. Vi talar om för browsern att om 0 millisekunder så exekvera funktionen hello. Och det är här många blir väldigt förvirrade då. För jag tänker mig, om det står en nolla där, det betyder att gör det direkt. Och då tänker man sig att man på något sätt hoppar in i hello och börjar köra koden där. Men så får ni inte tänka. Ni måste tänka på att vi har den här kön. Och vad vi gör med set timeout är att tala om för webbläsaren att kör min funktion hello om 0 millisekunder. Vad webbläsaren gör då är att, aha, okej, den här funktionen, nu ska vi ta en annan penna. Och vilken var det jag inte skulle ta som Mats? Det var blå, va? Den här funktionen, hello, kommer liksom webbläsaren, hur ser webbläsaren ut? Den får se ut så där. Webbläsaren sitter där uppe och funderar lite. Då noterar webbläsaren att, aha, den där funktionen där, den håller jag tag i. Och jag ska se till att den här körs om 0 millisekunder. Okej. Hur långt det har gått? Det har gått 0 millisekunder. Då tar webbläsaren den där funktionen och ploppar ner den här. Så, då ligger den där. Men observera, det är liksom, det är fortfarande kö här. Den här gröna koden håller ju på att köras, va? Så oavsett om det står 0 där eller vad det står, så kommer ju den här gröna koden här att fortsätta. Så kommer den att skriva ut I run. Den kommer att skriva ut very fast. Sen kommer den här funktionen returnera, va? Det står inte return, men den returnerar ju. Blup. Och sen, ja, sen var ju den gröna koden slut. Så då returnerar er hela modul eller app.js eller vad detta må vara då. Okej. I och med att den där returnerar så tas ju det här bort ifrån kön. Och helt plötsligt nu så är det ledigt. Nu skulle man haft en fin animering, men det som händer är ju att den här röda, den ploppar ner där och så körs den röda koden. Vilket betyder att nu kommer det att stå when do I say hello. Så skulle jag fråga er på en examination i vilken ordning körs koden här. Eller vad skrivs ut i terminalen. Så skulle ju rätt svar vara I run very fast when do I say hello. I den ordningen. Om det hade stått 100 millisekunder där istället för 0, det hade egentligen inte ändrat någonting mer än att webbläsarna hade hållit tag i den här funktionen i 100 millisekunder innan den la den i kön. Det är egentligen det enda man talar om med timeouten, att lägg det här i kön om så lång tid. Och det här blir oerhört centralt att hela tiden ha i bakhuvudet att när jag lägger händelser, när jag lägger den här typen av timeouter och andra så kallade asynkrona anrop, vad jag egentligen gör det är att jag talar om att lägga det här i kön. Hela tiden. Lägg det längst bak i kön. Då är det som så att till den här föreläsningen så har ju jag, Mats och jag pratade om det. Han pratade över oss eller vi pratade över honom. Jag vet inte i den här vloggen om ni lyssnade. Jag hade ju missat att ljudet gick ut i produktionen där. Så att, men den här what the heck is the event loop anyway. Den går egentligen igenom hela det här. Liksom väldigt, väldigt lugnt och metodiskt. Och den är ett måste att titta på om ni inte redan har gjort det. Så gör det som en liksom uppföljning till den här föreläsningen.
Han har ett verktyg där, nu glömde jag vad han heter, men han har ett verktyg som heter Loop. Det här verktyget kan man ju köra. Här har vi föreläsningen. Och i det här verktyget kan ni själv skriva kod och så kan ni köra den här koden för att se vad som händer. Och då kan vi väl se vad som händer här. Om jag tar save and run och så pausar jag direkt så får jag steg lite. Det vi ser är att i den här så kallade call-stacken här. Call-stacken är ju det som körs just nu. Det är egentligen det nedre lagret i min egna kö. Där ligger run och exekverar just nu. För det är den som anropas. Så att run anropas. Sen kommer vi in i run och då finns det en set timeout som körs. Så då körs den här set timeout-metoden. Vad den gör är att tala om till webbläsaren här uppe att okej, hello här nu ska köra som 2 sekunder. Och då ligger den där och väntar. Vi ser sen att console.log, I run, kommer här va? Och körs. Sen väldigt snabbt så kördes I run very fast. Och i callback queue här nere nu så ligger den här lilla hello. Och är redo att köras. Så att när jag kör vidare här. Sådär. Så kommer hello att dyka upp här. Nu verkar det vara som att den kör om och om igen här hela tiden. Ja. Så det här verktyget kan ni leka med för att se det. Det går ju också att koppla på här. Nu ska vi se vad det var man gjorde det. Settings. Här kan man också koppla på vad som händer. Det är så att sidan renderas om hela tiden. Den gör det rätt så fort här. Vad står det? Var 50:e millisekund eller någonting. Det här är ju extremt fördröjt såklart. Allt går ju jättemycket fortare i webbläsaren. Men det här är bara för att man ska kunna se och hänga med. Här kan man också se att den här render queuen. Den har lite prioritet så att den smiter emellan. Om det finns saker i kön så har den sin egen VIP-kö som den går i. Men det är fortfarande som så om vi skriver kod här uppe. Som blockerar. Alltså vi skriver kod som på något sätt stoppar och gör att köerna inte kan exekveras. Då kommer inte den sidan att renderas om. Det kommer inte att uppdateras på något sätt. Och vi ska titta på det. Kom igen. Där är vi. För om vi istället hade gjort så här då. Här är exakt samma exempel. Men jag har smygit in en rad här. Här mitt emellan de här konsolloggarna nu. Så har jag lagt en alert. Och i och med att jag lägger den alerten där. Så är det där är så kallat blockerande synkront anrop. Alerten visar en box för användaren. Och under tiden den är uppe så fryser, alltså så är den blockerande. Det är först när man trycker OK som den alert returnerar och koden kan fortsätta exekvera. Det är därför ni aldrig ska använda den. Vi kan titta på hur det där kan se ut. Jag går in på den här sidan. Så körs det här exemplet nu. Så det här är en sån här fiddle, bara ett verktyg som kör min kod. Så den har kört det här nu. Och då såg ni att det som hände här nu är att nu fick vi upp en sån här alert. Titta på cursorn i verktyget där. Den står helt stilla va? Inte ens markören här kan blinka. För att ni har låst hela liksom den här tråden. Ingenting kan hända på den här sidan överhuvudtaget. Det är helt låst. Först när jag trycker OK nu. Då ser vi att oj, där kom någon slack-grej upp och det började liksom ladda in resten. Men allting hade fryst. För vi fryser hela den där kön genom att vi lägger en alert på det där sättet. Det är livsfarligt att använda. Gör inte det. Vi måste så gott vi bara kan undvika det man kallar synkrona anrop. Då, och alert är ett sånt här synkront anrop. Då ska vi börja fundera på det här. Vad menas då med det här med synkron och asynkron programmering? Ja, men synkron det betyder ju på något sätt att saker och ting sker i ett flöde. Va? Det sker synkront, det sker efter vartannat hela tiden så här. Och det är ju ganska smidigt för oss för det är ju lätt att tänka. Va? Att först händer detta, sen detta, sen detta, sen detta. Men det är ju inte speciellt effektivt kanske alla gånger eftersom
Ett effektivare sätt vore ju att kunna göra saker samtidigt, att saker och ting sker parallellt också. Och det är det som är det här asynkrona med tankesättet då. Vi får bara se det här som block. Vad skulle vi kunna tänka oss att det här är? Ja, men det purpurfärgade här och det gula är någonting som kan ske samtidigt. Alltså det är två saker som kan göras samtidigt. Så det kan vara att samtidigt som vi gör ett nätverksanrop så kan vi också fråga och be användaren mata in sitt namn. Det gör liksom ingenting. Det är helt okej att användaren kan mata in ett namn samtidigt som ett nätverksanrop görs. Då är det här purpurfärgade det att användaren matar in sitt namn. Och det gula det är det här nätverksanropet då. Ofta är det ju så saker som användaren gör tar ju väldigt lång tid. Såklart. Alltså det är ju det som tar allra längst tid. Om vi ber användaren klicka på en knapp så kan ju det ta flera sekunder till flera minuter innan användaren klickar på det här. Gör vi nätverksanrop så tar det ofta ganska lång tid. Det rör sig om flera hundra millisekunder oftast. Eller kan röra sig om flera hundra millisekunder från det att vi gör ett anrop till vi får ett svar från en annan server på andra sidan jorden. Medan kod som körs i webbläsaren givetvis kanske är det snabbaste, även om den också i vissa fall kan vara långsam. Men här har vi då det purpurfärgade, det användaren, det gula, det nätverket. Och det här blåa här, det är alltså någonting som vi inte kan göra förrän vi har fått tillbaks data från nätverket. I den synkrona modellen då, ja, då väntar vi jättelänge på att användaren skriver sitt namn och trycker på klar. Först när användaren har gjort det så skickar vi ett nätverksanrop så vi får ett svar tillbaka. Det här kanske tar en sekund säger vi. Och efter den sekunden har gått så skriver vi ut någonting i domen. Något meddelande av något slag till den här användaren. För användaren blir ju det här ganska... Alltså, det där meddelandet det dyker inte upp förrän lite senare. Man får en laggig applikation, det dröjer någon sekund här emellan. Det hade ju varit smidigare än vi kan göra på det här sättet. Alltså att samtidigt som användaren börjar sitta och skriva sitt namn så skickar vi ett nätverksanrop. Vi får ett svar tillbaka. När det svaret har kommit tillbaka så ser vi till och skriver ut det. Och det betyder att den här texten har kommit ut redan innan användaren ens hade hunnit skriva sitt namn och tryckt skicka. Det här är den asynkrona modellen, medan den synkrona modellen är mer att saker och ting sker än ett efter ett. Okej, är ni med på den tanken? På skillnaden där? Wow. Så. Vad vill jag med den här bilden då? Jo, så här tror jag att jag menar det. Ni kan tänka er det här uppe, det översta skiktet. Det är den här liksom tiden som vi ockuperar kön i webbläsaren. Här egentligen då, det där lilla och purpurfärgade, det är att vi på något sätt kopplar ett händelse till en knapp där användaren trycker någonting och skriver någonting. Sen det här som tar tid egentligen här nere, det är ju att vänta på användaren. Det tar ju, skulle jag dra den här skalan och göra den verklig så skulle vi troligtvis behöva gå hela varvet runt liksom hela byggnaden här för att få liksom en motsvarande användarinteraktion mot vad det tar att skriva ut det här eller sätta den här i vänthanteraren. Men det är lite krympt här. Så det här är, användaren håller på parallellt eller efter det att vi har satt upp det här klick-eventet så gör vi nätverksanropet. Och sen istället för att ligga och vänta på det där så låter vi nätverksanropet jobba i bakgrunden. Så småningom kommer ett svar som säger till vår kod att nu är jag färdig och så kan vi agera på det. Det gör ju att om ni tänker att det här är den här aktiva call-stacken eller det här liksom nedre delen i den här kön så ockuperar vi inte den speciellt mycket. Vi låter den liksom, vi använder den bara vissa små tidpunkter som det ser ut här. Och det är så här man vill att det ska se ut. Det får inte vara som så att vi öppnar en sån här prompt-ruta. Prompt är motsvarigheten till alert som jag visar precis. Man visar en ruta för användaren och så får användaren skriva in någonting och trycka på skicka. För vad den gör, det är att den lyfter upp hela den här biten här. Lyfter den upp och lägger här uppe i kön. För prompten bara blockerar allting och så får vi vänta på att användaren skriver. Och när användaren har skrivit så kan vi fortsätta. Men den här kommer fylla hela den här kön med att bara vänta egentligen. Hello.
Var det allt jag hade? Tyckte jag saknade några slides där. Nej, det gjorde jag inte. Då kommer de någonstans. Men ha det här i bakhuvudet i alla fall. Att försök i, så gott det bara går att lämna den här kön fri. Ni vill vara där så lite som möjligt. Inga wild true loopar i den här kön. Liksom, då får ni hitta något annat sätt att göra det. Okej, för att kunna komma vidare måste vi titta lite på det som heter HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Det är ju det här protokollet som Tim Berners-Lee tog fram i samband med att han skapade HTML. Alltså ett protokoll som först och främst var tänkt att skicka hypertext mellan server och klient, alltså HTML mellan server och klient. Det där känner ni till. Ni känner troligtvis till de där metoderna också, va? Get och post, känns bekant. Ja. Det här är ju, när vi gör en förfrågan från en webbserver mot en webbserver, så gör vi en get-förfrågan. Vi vill hämta någonting. Vi kan ju också göra en post. Ofta har man kanske sett det där i samband med att man har ett formulär på sin webbsida. Och som method i formuläret så skriver man post. Och då kommer datan i det här formuläret när man klickar på skicka att postas till servern. Istället för att det sker en get-förfrågan. Det gör att datan som skickas bäddas in i kroppen på den här requesten istället för att vara med i URL:en som det är med en get. Då vill jag dock att ni ska veta att det finns andra metoder också. Det finns en som heter put och en som heter delete. Och de kommer att så småningom börja göra lite entré för er också. Delete är ganska självklart vad den gör. Va? Alltså vi talar om att vi vill ta bort en resurs. Put betyder kort och gott att vi vill uppdatera en resurs. Så hade man fått göra det här idag så hade man kanske döpt om de här lite. Men nu har de här så gammal historik så att vi får helt enkelt godta att de heter så här. Men konsensus brukar vara get för att hämta, post för att sätta någonting nytt på servern, put för att uppdatera någonting befintligt, delete för att ta bort någonting. Och det här är något man brukar kalla CRUD-funktionalitet som ni kommer jobba ganska mycket med framöver. Alltså create, update, delete. Man vill kunna skapa resurser, uppdatera resurser, ta bort resurser och också såklart läsa resurser. De två som fungerar i formulär i HTML är de där två. Och det är därför man mest känner till dem där. För har man kodat lite POP och så här tidigare har man säkert fått använda dem där och hacka runt det här. Om man ska ta bort en resurs så får man ha något gömt fält istället som talar om att nu vill jag ta bort, jag vill inte posta någonting utan jag vill snarare ta bort någonting och sådär. Men de här finns och de går att använda speciellt nu när vi bör konstruera våra egna anrop med JavaScript istället. Det finns fler än de här ska jag säga, men de här är ju de fyra absolut vanligaste som man jobbar med väldigt mycket. Det finns lite statuskoder, känner ni igen dem? 200 är ni bekant med, va? Alltså om vi gör en förfrågan, en get-förfrågan mot en server och så får vi en 200 tillbaka. Det betyder att allting har gått bra. Det gick okej, vi fick vårt svar. Det finns ju olika, inom de här spannen, 200-spannet, så finns det lite olika koder som kan betyda lite olika saker. Men generellt sett så hela 200-serien betyder att det har i alla fall gått bra det här som vi har försökt göra. 300-serien är att någonting har flyttats. Vi har någon redirect av något slag. Den här datan som vi försöker komma åt finns, men den finns inte på den adressen vi har angivit, utan den har flyttats till en annan adress. Den kan ha flyttats dit temporärt eller permanent. Och det här är ju en bra indikation för sökmotorer till exempel, för då kan de få reda på att aha, jag har fel adress. Den här länken som en användare eller någon hade på sin webbsida, den går till den här adressen, men det verkar som att resursen permanent har flyttat hit och kan sökmotorn uppdatera sina index så att den inte behöver söka på den här adressen som inte längre är aktiv. Till exempel. 400, då har ni gjort något fel på klienten. Får ni ett 400-fel, om ni gör en förfrågan mot en server och får en 400-fel tillbaka, då är det generellt som så att ni har gjort något galet. Allt är okej på serversidan, men ni har gjort fel. Det kan vara till exempel att ni är inte betrodda att läsa den här resursen. Alltså användaren är inte inloggad eller något sånt här. Ni har ingen behörighet på något sätt att komma åt just det här ni försöker läsa. Den mest klassiska av dem alla, den känner ni igen, va? 404 betyder ju helt enkelt att den här resursen finns inte. Eller rättare sagt, den adress ni har angivit är felaktig. Den resursen som ni tror finns, den finns inte på den här adressen. Ni får försöka med någonting annat.
Visst, det där kan ju i praktiken vara som så att servern på något sätt inte kan ha något fel som gör att den inte kan slå upp den här resursen, men man brukar ändå säga att det är ett klientfel, att ni har troligtvis förfrågat fel resurs eller skickat fel adress till resursen. Är vi uppe på 500 spannet, då är det något fel på servern. Så servern har något internt fel, kan inte ansluta mot en databas eller någonting, då ska den kasta ur sig 500 fel till klienten. Så att när ni skriver i webbläsaren så får ni ett 500 fel, så vet ni okej, servern är nere av någon anledning. Visa ett meddelande för användarna att tjänsten är inte tillgänglig just nu. Var god försök senare. Ni kan liksom inte rädda den situationen på klienten förmodligen. Om det inte är som så att ni har skickat ett väldigt klurigt anrop som gör att servern kraschar när ni skickar ett anrop. Det kan ju faktiskt vara så också. Mats hälsar att 404 är en busslinje i Kalmar också. Hopp. Om vi tittar på examination 2. Får ni 200, då är det bra. Då har ni gjort rätt. Får ni 400 så har någonting gått fel. Det kan vara att ni har svarat, era användare har svarat fel på den här frågan till quizet. Men det kan vara andra saker som har gått fel också. Så ni får analysera och se vad var det som gick fel. 500, får ni det? Det ska ni inte få. Men får ni det så får ni gärna höra av er. För då är det något fel på servern någonstans. Att den har kraschat, hängt sig någonting. Jag har ju tjatat om det här med request response hela tiden. Vi tittar snabbt. Så här kan en get-förfrågan se ut, en request. Vi anropar en server. Vi skickar med parametrar till. När vi skickar det som argument till den här sidan. Det indikerar vi med ett frågetecken där i get-förfrågan. Typexemplet är ju att ni vill göra en sökmotor till exempel och användaren söker på någonting och då skickar ni det som en söksträng. Den här går ju att spara undan. Man kan kopiera den URL:en, skicka till någon annan, så kan de gå in och då bör de ju få samma resultat tillbaka. Nu är det inte riktigt sant med sökmotorer eftersom de är personifierade då, men i teorin så ska man kunna det i alla fall. Vi kan ju också se att vi skickar med lite information. Vart ska vi? Vi ska till lnuserver.se och vem är vi? Jo, vi är i det här fallet Latest Awesome Browser. Så vi talar ju om vilken klient vi är också då. Webbläsarna har ju någon kryptisk sträng där. Men om ni börjar göra sådana här saker så kan ni faktiskt, om ni anropar andra servrar, till och med i den här User Agent ange kanske er... Ja, er e-postadress. Om ni gör anrop mot något API så kan ni ange en e-postadress där. Det betyder att den som äger servern kan, om det uppstår problem, kan höra av sig till er. Helt enkelt, för att veta att det är ni som har skapat den här koden. Det är rätt vanligt. Vi kommer att prata mer om det i senare kurs när ni ska skapa API. För svaret tillbaka från servern, lite förenklat, talar om okej, allt gick bra. Jag har hittat så här mycket data, 65 000 byte. Den här datan som du får av mig, det är av typen text HTML. Det här är alltså en HTML-sida. Och efter det så kommer det så kallade bodyn. Och bodyn i den här responset, det är ju det ni ser när ni tar view source i webbläsaren normalt sett då, på en HTML-sida. Men när ni nu börjar göra egna anrop som inte initieras genom att användaren skriver in en URL, då kommer ni också få en respons tillbaka. Då blir det upp till er att hantera det som kommer här. Och ofta det som kommer där i, det kommer att vara JSON. Och då bör ju det också indikeras genom att det står application slash JSON här. Hur ser jag det här då? Ja, använd network-inspektorn i webbläsare. Högerklick. Stäng bläcklagret först. Inspektera. Network. Ladda om den där sidan. Här har ni ju alla era förfrågningar som gick nu för att hämta den här datan. Om jag nu har ett JavaScript i botten som hämtar data, så kommer ju det att dyka upp i den här listan. Kan ni klicka på den? Ska vi ta någonting här. Zoom.js. Här var en JavaScript-fil. Ni kan titta på headers. Här ser ni request-headern. Här ser ni response-headern. Ni ser att det är lite mer än vad jag sa.
Men vi kan samtidigt se att det borde finnas en... Nej, det gjorde det inte. Bara för det. Mm. Ja, det fanns ingen content type bara för det. Det hade trott det. Ja, och sen så kan ni i previewn här se att det här är bodyn då helt enkelt. Vad var det jag fick från servern? Det här blir ganska användbart på examinationsuppgift 2 att kunna titta och se vad det är som faktiskt skickas till er. Okej. Okay. Gör ni en post? Ja, skillnaden är egentligen här uppe. Att vi har skrivit post istället. Och vi skickar vår data i bodyn på post istället. Man skickar inte det som parametrar i URL:en utan man skickar det som en postdata istället. Jag ska visa hur vi gör det där strax. De här ska jag hinna med också innan vi tar rast. Då ska vi börja göra nätverksanrop nu. Och jag kommer att göra de här nätverksanropen med ett objekt som heter XML HTTP Request. Det är ett objekt som är inbyggt i webbläsaren. Ni når det på window.xml HTTP Request. Observera att vi måste skriva window här. Det beror på att vi kör standard.js och standard.js vill att vi spesar objekten på vilka de här inbyggda typerna finns. I det här fallet window. Vi skapar oss ett nytt sånt här XML HTTP Request objekt. Sen kör vi någon form av open, vi behöver inte riktigt gå in på exakt vad dessa gör ännu. Och sen så skickar vi det här, vi skickar vår förfrågan mot servern. När det står false här så har jag sagt att jag vill att det här ska göras synkront. Synkront är dåligt, asynkront är bra. Och jag ska förklara varför asynkront är dåligt. Kom ihåg det här nu med blockeringen av den här kön. Vad som händer här är att vi skapar objektet, vi öppnar förfrågan och vi skickar. Sen stannar vi där. Så kön här nu, den kommer vi skapa ett objekt, vi konfigurerar det med open och sen skickar vi. Och sen är det helt blockerat. Sen bara väntar vi här nu. Om den där förfrågan tar 2 sekunder, 3 sekunder, 4 sekunder, det kan ju ta ända till servern timer ut, så står vi i kön just nu och bara blockerar allting. Ingenting annat kan göras under tiden. Så småningom här borta får vi vårt svar tillbaka. Och då kan koden fortsätta exekvera. Det här är alltså exakta motsvarigheten till att öppna en promptruta för användaren och vänta på att användaren svarar. Skulle jag haft en röd penna. Så där ska ni absolut inte göra. Det där har man också uppmärksammat. Det går inte längre med XML HTTP request-objektet att sätta false där, för det är deprecated. Webbläsaren kommer ändå ignorera det. Och det är just av den här anledningen att man utvecklare förstod inte den asynkrona modellen, gjorde det lätt för sig och använde den synkrona modellen och sen så blev webben en enda stor skräphög av sega sidor som knappt laddar. Så här får vi inte göra. Hur lätt det där än ser ut så får vi inte göra så. Efter rasten så ska jag berätta hur vi ska göra nu då istället framöver. Vi tar 10 minuters rast tänker jag mig. Så vi återsamlas här 15:15. Jag fick en fråga i rasten som rör just det här med examinationsuppgift 2. Behöver man, vi i exemplen nu Bartboard och sådär, så har vi ju kapslat in allting i Web Components eller i Custom Web, Custom HTML Elements. Alltså vi har en klass som extender eller ärver HTML Element. Måste man göra det på den? Nej, absolut inte. Det går helt bra i den att i princip då skriva all kod i app.js om man skulle vilja. Sen kan man ju, tycker jag, fundera lite på om man kan dela upp koden lite snyggt kanske. På något sätt i moduler så att man får med det redan där. Vill man så absolut så går det att göra komponenter av det här. Man kan ju börja fundera då kanske att det finns en high score. High score kanske jag vill ha i andra. Det kanske inte bara i den här applikationen jag kan tänka mig en high score. Ni ska skriva en memory-applikation så småningom. Den kanske vill ha en high score. Varför inte göra en high score-komponent om man nu fick 2 dagar över till deadline? Så att, alltså, absolut, ni kan ju kombinera det, men det finns inget krav i applikationen som säger någonting om att ni ska använda komponenter på något sätt. Okej,
nu måste vi lösa det här kvickt för jag har mycket kvar. Vi ska inte göra såna här synkrona förfrågningar. Det känns ju väldigt logiskt här. Jag skickar min förfrågan och sen skriver jag ut mitt svar, för det är det jag gör här, va? På den raden skickar jag förfrågan till servern och så väntar jag på att få ett svar tillbaka. När svaret kommer tillbaka så skriver jag ut svaret. Extremt enkel modell som jag tror alla hänger med på, liksom steg för steg så där. Men den kommer med nackdelen att vi ligger och blockerar kön jättelänge här emellan. Vi bara väntar på ingenting egentligen. Så får vi inte göra. Vi måste hitta en annan modell och då kommer den här asynkrona förfrågningarna in i bilden. Återigen, jag kommer att visa med XML HTTP request-objektet här. Det är ganska likt. Jag skapar min request. Jag öppnar min request. Jag skickar min request. Det som är nytt är att innan jag öppnade min request här så har jag lagt till en händelsehanterare på request-objektet. Alltså request.addEventListener. Vad är det jag vill lyssna för? Jo, jag vill få reda på när datan har laddats. Load. När datan har laddats så ska den här callback-funktionen, händelsehanteraren, kalla det vad vi vill. Det finns chattbana många namn. Anonym funktion. Den här funktionen här ska köras när svaret kommer tillbaka. Och då skriver vi ut vårt svar. Här kommer att fungera jättebra. Med skillnaden att här emellan det att vi gör send tills dess att svaret kommer tillbaka här borta, så har vi lämnat, vi har gått ut ur kön och vi har lämnat ansvar till webbläsaren att tala om för oss när svaret har kommit tillbaka och så körs koden. Det här är ju inte jättekonstigt om ni hänger med på button click, va? Eller på klick-event på en länk. Det är ju samma sak. Istället för att ligga i en while loop någonstans på vår sida och lyssna och se om användaren klickar på en knapp hela tiden, så talar vi bara om för knappen att se till oss när användaren klickar, så att vi slipper liksom sitta och vänta. Det är precis samma mekanismer som inne i det här. Men så här fungerar allting så himla mycket bättre. Sen kommer vi att stöta på problem såklart med den här modellen, eftersom den är lite knepig att förstå. Jag har glömt att ta bort semikolon, säger jag med, men det spelar mindre roll. Kort. Ajax, den här termen Ajax, det är just det här. Asynkrona JavaScript-anrop och XML. Jaja, XML var hett 2005 när den här termen myntades. Det började egentligen redan på 90-talet. Microsoft la till i Internet Explorer. Kom ihåg, de ville komma på massa häftiga grejer. Microsoft la till något som kallades en ActiveX-komponent i webbläsaren som kunde göra anrop och hämta data i bakgrunden. Den döpte man till XML HTTP Request. Den fanns redan i IE5, tänka sig. Men det var ingen som använde den, eller tänkte på knappt att den fanns, och ingen som förstod vad man kunde använda den till. Mozilla och de andra webbläsarna något år senare, de tyckte det här var en rätt bra idé. Så de la till det här i webbläsaren och det blev också en standard av det där. Så att W3C tog upp det där, döpte det till XML HTTP Request, precis som Microsofts ActiveX-komponent, och la till det i standarden. 2005 började röra på sig. Jesse Gareth skrev en artikel på, vad heter den, List Apart, där han presenterade konceptet Ajax. Asynchronous JavaScript and XML. I och med den där artikeln fick jättespridning, så fick utvecklarna upp ögon för att oj, om vi kan göra anrop mot andra servrar så kan vi vara kvar på vår sida och uppdatera data i bakgrunden. Vi kan skriva chattar, vi kan liksom uppdatera kurser automatiskt på aktier, vi kan göra massvis med efterapplikationer och det bara exploderade. Det är egentligen startskottet till moderna webbapplikationer i princip. Det var där det liksom bara tog fart sådär. Problemet var att på den tiden så hade Microsoft sin ActiveX-komponent och alla andra hade standarden. Vi ska inte vara för arga på Microsoft som faktiskt tog fram det. Men det betyder att när ni skrev, som utvecklare skrev kod, så fick man hela tiden, är det Internet Explorer får man se till att skapa en ActiveX-kontroll, och det var rätt bökig kod så där liksom. Man kunde inte göra på ett och samma sätt. 2006 och IE7 så la Microsoft till native stöd så att man stödjer det här på samma sätt som alla andra.
Och sen dess har vi egentligen kunnat, 2006, har vi kunnat jobba med Ajax, och det är som sagt drivit på den moderna utvecklingen. Det som hände här nu för 2 år sedan, det är att man tog fram något, eller ja, man började redan 2012 och jobba på det här, men ett nytt API som heter Fetch, som inte bara är för att göra den här typen av nätverksanrop, utan Fetch API är egentligen för att kunna hämta alla möjliga typer av resurser. Det används kanske främst dock för att hämta data via nätverket på något sätt. 2015 la Chrome till det där i Chrome, och sen har de andra webbläsarna följt på. Nu tror jag det är hyfsat bra stöd i år för Fetch om man vill använda det. Men ett hyfsat nytt API ändå, ska vi komma ihåg. Det är inte många år på nacken. Jag kommer nu att från och med nu att enbart använda Fetch. Helt enkelt för att ni ska få leva lite i framtiden. För att när ni kommer ut om 2 år, 3 år, så är det nog den man använder främst. Men det är jättebra om ni känner till XML HTTP request, för den används i massvis med exempel ut också. Vi ska skriva en applikation. Vi ska göra en TV-show eller TV-serie sökfunktion. Den ska fungera som så. Vi skriver ett ord här, och då ska den leta upp i ett API som finns tillgängligt. Leta efter TV-serier som innehåller det här sökordet på något sätt. Skriver jag break, så får jag Breaking Bad och Prison Break. Fine. Jag hade säkert fått jättemånga fler, förstår ni, men jag orkar inte. Det blev så grötigt. Okej, okay, så vi tänker oss att det finns bara 2 stycken break-serier någonsin, och det är de här 2. Kommer ni på någon mer? Ingen som saknar någon? Nej? Okej. Okay. Nu blir det kod, och tyvärr har den här formaterats lite lustigt. Jag kunde inte lösa det på lunchen varför den inte formaterade den snyggt. Så vi får försöka uthärda. Jag har valt att kapsla in detta i ett custom element. Behöver man absolut inte göra. Det behöver inte kapslas in. Men jag har valt att göra det och visa på det. Så att det här är bara ett... Jag har döpt den här till Search Show. En liten komponent. Det som är viktigt är det här då istället. Och det här har jag aldrig förklarat innan egentligen, eller använt innan, så vi får se hur det går när jag ska försöka förklara det här nu då. Vi har ju det här problemet av att vi kan inte göra som i Send. Vi kan inte bara stanna och vänta. För gör vi det, så blockerar vi kön. Å andra sidan, när ni tittade på de här 2 exemplen, den gentemot den, så är det klart som tusan att alla skulle säga att den här är ju mycket lättare, eller hur? Alltså, för här läser vi rad för rad, vi skickar och sen så skriver vi ut svaret. Mycket lättare att liksom följa den koden än vad det är att följa det här. Och det här är ett väldigt trivialt exempel. Då ska ni tänka, när man har massvis med olika anrop som går, så kan det här bli ganska komplicerat att hänga med på. Okej, okay. Då finns det sedan, vad kan det vara, ES 2015-16, något sånt där. Möjligheten, eller ES6, möjligheten att använda någonting som heter asynkrona funktioner tillsammans med ett kommando som heter await. Så jag kommer inte att förklara det här från grunden, för då blir vi sittande hela eftermiddagen. Jag ska försöka, som sagt, att göra det här i demon, utan nu ska vi bara liksom acceptera hur det här fungerar i min plan. Det är 2 nyckelord som tillkommer här. Det är async. Vi tittar bara på den översta här nu. Vi tittar bara på, bryr inte om det andra här. Det är async. Och det är await. 2 nyckelord. Async talar om för oss att det här är en asynkron funktion. I en asynkron funktion kan vi använda nyckelordet await. Vad gör await? Jo, await väntar på ett asynkront anrop. Jämför då den här koden med det här vi såg tidigare. Så det som händer är att när vi anropar getShow, så det här är bara en funktion då, vi skickar in ett ID, till exempel 25 verkar vara prison break, tror jag, eller något sånt där. 24 är prison break. Vi skickar in 24 till den här. Då kommer vi använda den här fetch istället för XML HTTP request-objektet. Vi behöver inte skapa något nytt, vi bara anropar en funktion på window-objektet som heter fetch. Så window.fetch, vilken URL vill vi anropa, anger vi som argument. Jo, http://tvapi.se/shows/, och sen, det här är en template string, va, så att vi
konkatenerar in 24 här då, om det var det vi anropar med. Så det är egentligen bara en URL. Vi skulle kunna hårdkoda in 24 där. Då sker en förfrågan mot den här URLen. Försök inte använda det API nu, för jag har bara hittat på det. Det sker en förfrågan mot det här API-et. Och normalt sett nu så skulle vi behöva sätta upp någon callback-funktion i en händelsehanterare som vi gjorde med XML-HTTP-request-objektet. Men eftersom det här är en så kallad asynkron funktion så kan vi använda nyckelordet await framför. Och vad det innebär är att tala om att okej, vi vill vänta. Vi vill pausa här. Stanna där och vänta tills vi får ett svar från webbläsaren. Men vänta inte på det gamla synkrona sättet. Vänta på ett asynkront sätt. Det gör att webbläsaren nu kommer att släppa kön. Den kommer att hålla det här liksom, någonstans redo att exekveras. Och kön är ledig. Sen när fetch så småningom är färdig och det finns ett värde här som kan returneras, då kommer webbläsaren att putta tillbaka det här i kön. Japp, kör vidare och så kan vi fortsätta att exekvera vår kod. Ha med det till att börja med. Det blir lite mer komplicerat dock. I och med att det här är en asynkron funktion så kommer den att returnera något som kallas ett promise. Ett löfte. Så istället för att returnera 35 så returnerar den löftet om att så småningom kommer du att få ett nummer av mig. Och klassiska jämförelsen där är ju om man ska köpa hus. Då går man till banken och vad får man hos banken? Jo, man får ett lånelöfte. Man säger jag vill köpa ett hus och jag kan köpa ett hus för 2 miljoner. Ja, då går jag till banken och så ber jag få ett lånelöfte. Och banken säger japp, vi har kollat på dina siffror. Här får du ett papper som säger att du får låna 2 miljoner kronor. Sen går jag till mäklaren, tittar på hus, visar mitt lånelöfte för mäklaren. Japp, det är bra, du får vara med i budgivningen. Och så budar man och så vinner jag det där huset. Då när allting är färdigt, då kan jag med hjälp av lånelöftet få banken att betala det här. Och så har vi löst den där liksom, problematiken. Det är ju inte så vanligt man går till banken och får de här 2 miljonerna. Och sen tar man dem och går till mäklaren och är med i budgivningen. Man får ett löfte. Det är precis samma sak som gäller med GetShow. Den kommer eftersom den är asynkron så returnerar den ett löfte om att så småningom så kommer det att finnas ett värde. Då är det så här att den här fetch, det är en asynkron funktion. Den returnerar också ett promise, ett löfte. Och det är därför vi kan sätta await framför den. Vi behöver inte gå in på exakt hur promiset, hur det fungerar, hur löftet fungerar. Vi behöver bara acceptera att det är en asynkron funktion. Och då kan vi sätta await framför. Den här JSON. För vi får ju, när koden har börjat snurra igen här, vi har fått ett svar, då kommer vi att få tillbaks sådana här tv-serier i JSON-format. Då vill vi ju göra JSON-parse på dem. Ungefär, vi gick ju igenom JSON innan. Vi vill parsa dem här så att vi får det till JavaScript. Men JSON-parse är en synkron funktion. Vi skulle kunna använda den om vi vill. Men synkrona funktioner, inte jättebra. Att parsa JSON i en synkron funktion, inte hela världen. För det tar troligtvis inte alls lång tid att göra det. Men om vi får ett jättedatasätt på flera meg så kommer en sån här parsning att ta jättelång tid. Därför har man i det här resultatet som kommer tillbaka från fetch så har man byggt in en funktion som heter JSON som tar resultatet om det är JSON-format och parsar det åt oss. Så vi slipper anropa den här synkrona JSON-parts. Vi kan anropa den på resultatet inbyggda. Det som returneras här kan vi säga ett response. Eller ett resultat. Det är responsen vi får ifrån servern. Den innehåller bland annat den här tv-serierna, men innehåller massa annat också. Och på den där så finns JSON-metoden för att parsa resultatet som ingår i responsen. Den där är också asynkron. Vilket betyder att den returnerar promise. Alternativt, vi kan köra await även på den. Vad jag gör här i GetShow är att jag bara returnerar den. För en asynkron funktion ska alltid returnera ett promise. Returnerar vi ingenting så returneras det automatiskt ett promise. Och vad jag gör
är att returnera det här JSON-promiset istället. Vi kommer att se varför här sen. Så håll det lite i minnet bara. Men det viktiga är att förstå den här första raden. Att i en async så kan vi använda nyckelordet await för att pausa exekveringen utan att vi ställer till det i kön. Okej, okay. Sen har jag ytterligare en asynkron funktion. Jag har valt att dela upp det här. Jag har en som heter search update. Det är den här som ska göra själva sökningen nu. Den kommer att anropas här med en söksträng. I det här fallet ser vi här nere att det var prison. Så att söksträngen som den här anropades med när användaren skrev och tryckte på enter eller någonting, det är prison. Okej. Okay. Då har jag ett annat sätt här. Jag använder en get. Ja, det gjorde jag ju där upp också. Men jag frågar efter, jag lägger på en query här istället där jag skickar med söksträngen till servern. Så den här kommer ju vara http://tvapi.se/shows/? Lika med prison. Precis som om ni tittar i Google. När ni gör en sökning så kommer det att se ungefär ut så där. Det står Q och så står det vad ni har sökt efter. Precis på samma sätt här så skickar jag en förfrågan till servern. Om att jag vill nu veta alla tv-serier som börjar på prison eller innehåller prison. Och sen eftersom den är async så väntar jag på svaret. Jag bara stannar och väntar. Okej, okay. Jag får ett response tillbaka. Som jag sparar i en variabel res. Jag tar mitt resultat eftersom det var JSON-format. Så parsar jag det med .json. Observera, då väntar jag här också. Eftersom JSON är asynkron så kan jag vänta på den. Okej, okay. Så låter vi parsningen gå. Det där går troligtvis jäkligt fort. Men det blir i princip en timeout 0. Det kommer bara läggas till i kön direkt och fortsätta köras väldigt snart. Men vi släpper i alla fall emellan någon. Oj, här. Som kan hinna göra någonting annat eventuellt. Okej, okay. Resultatet sen som kommer ur det där. Det bara sparar jag över den här result. Så att jag får JSON-resultet där i. Det här resultet nu, det kommer att se ut så här. Det är det jag har visat här med en kommentar. Alltså det är ett objekt, ett JSON, eller ja, nu blev det ett objekt eftersom vi körde JSON på det så har det skapats ett JavaScript-objekt. Det innehåller en search string som är prison och result är en array på alla tv-serier som den fick en match på. I det här fallet bara 24 då, ID 24. Då gör jag som så att jag anropar min get show. Jag skickar in resultatet, i det här fallet 24 va? Så jag tar 24 och så skickar jag in det till getShow. This.getShow. Observera det och då gör ju den det här uppslaget och väntar och har sig. Och sen returnerar den JSON. Och eftersom det där är en asynkron, getShow är en asynkron funktion. Så kan vi vänta, måste vi vänta på den. Alltså vi väntar på att den har hämtat vad det här är för serie. När det där serien kommer tillbaka så sparar jag det resultatet där i. Och observera att vi har ju redan gjort den här parsningen här uppe i get show så att vi får tillbaka en show därifrån. Om man bara tänker bort det här med kön och allting nu så är det ändå ett ganska synkront sätt att läsa koden nu, va? Det kan vara ganska svårt att greppa det här. Vi behöver bara acceptera att asynkrona funktioner lägger vi await framför till att börja med. Då har jag ju skrivit problem här nere. Nu ska vi se vilka som är vakna. Om ni bara tänker på vad jag har gjort här. Vad är det som inte är så snyggt här nu då? Vad har jag gjort för fel? Tänk på vad jag sökte på nu. Och så tänker ni om ni söker på något annat. Precis, jag tar ju första resultatet bara. Så skulle jag söka på break istället. Så skulle jag få Breaking Bad men inte Prison Break i det här fallet. Och det är ju, det beror ju på den där va. Någon tanke på hur vi skulle göra för att kunna hämta alla tv-shows? Det första som kommer i tanke. Ja, någon form av loop va. Vi behöver loopa över den här resultatarrayen och anropa getShow för varje resultat. Nu kollar vi hur det ser ut.
Då bygger vi på. Nu har jag tagit bort så vi bara ser search update här nu då. Okej, då har jag skickat in just break istället för prison. Jag gör samma sak, men nu ser vi att resultatet jag får tillbaka, det är en array som innehåller 24 och 35. Ja, för det första kan vi fråga sig, men vad omständigt, varför kunde vi inte bara fått att resultatet var liksom prison break, breaking bad direkt i arrayen, så hade vi sluppit liksom det här. Men så här funkar det här restful-tänket. Ni kommer märka det om ni börjar använda API-er. Så är det ganska vanligt att man bara får ett ID tillbaka. Så här. Kanske får man namnet också. Men om ni vill ha detaljer om de här så kommer inte alla detaljer skickas med i sökningen. Ni måste jobba på det här sättet. Okej. Okay. Resultatet. Där är det precis samma som innan. Men vi behövde en for loop, hörde vi va? Så vi lägger till en for loop. Där vi loopar igenom punkt result. Alltså vi loopar igenom den där arrayen. Jag använder en for off. Så jag skapar id off. Så att den där idet kommer ju vara 24 och 35. Ni kan ju använda en vanlig for loop också. Och definiera i och sätta mindre längd. Ni vet. Sen har jag skapat mig en array av shows istället. Istället för att bara spara en, alltså prison break, så vill jag spara både Breaking Bad och, eller ja, hur många svar vi nu får. Så jag skapar mig en egenskap på min klass som heter shows, bara som är en tom array. Fanns den innan så tömmer jag den. Bara för att jag vill ha ett nytt sökresultat, så jag bara tömmer den liksom. Sen pushar jag in i den där för varje, jag anropar den här get show här. I det här fallet, två gånger. En gång för först prison break och sen för breaking bad. Och så använder jag, eftersom den där är fortfarande asynkron, så använder jag nyckelordet await. Och så pushas de här in en efter en i shows. Är ni med på det? Så jag bara förfrågar dem en efter en sådär. För det första. Min första fråga är, skulle ni kunna använda en for each här? Alltså istället skriva res.result.forEach och sen en arrow function historia. Ja, den är lite knepig. Ja, till viss del skulle ni det. Problemet är bara att när ni gör en for each med en, ja vad blir det då, show. Sån här grej. Då blir ju det här. Det där blir ju en ny funktion va. Och det där, då måste den vara synk i sin tur. Och så blir det väldigt rörigt allting helt plötsligt igen. Så i det här fallet är det faktiskt mycket lättare att bara använda en for loop. För då behöver man inte tänka på det där att det måste vara en asynk. För ni kan inte skriva await inuti en funktion som inte är asynkron. Så att i det här fallet mycket lättare att bara använda en for loop. Så funkar det här. Men då har jag skrivit problem återigen. Är det något inget problem. Det här kommer att fungera. Men om vi säger så här. Är det någon som ser någon optimeringsmöjlighet här? Jag går igenom förfarandet en gång till. För att se om vi snappar upp det. Vi söker på break. Och då skickar vi förfrågan. Och så får vi tillbaka alla svar. Alla tv-shows som innehåller break. Sen loopar vi igenom dem en efter en och så gör vi en förfrågan. Får vi svaret tillbaka och så sparar vi undan det. Sen gör vi en förfrågan för nästa show, får svaret tillbaka och sparar undan det. Någon som såg någon möjlig förbättringspotential i det? Skicka frågan en gång och få tillbaka alla resultat. Det vore ganska bra om vi kunde göra det. Om API har stöd för det. Men nu visar det sig att API har inte stöd för det. Men du är ändå på något på spåren där va? Har vi 100 shower här så hämtar vi dem en efter en efter en efter en. Och vi kan liksom inte göra nästa förfrågan förrän den första har kommit tillbaka. Alltså det blir ganska långsamt. Vi måste göra allting i rad efter vartannat. Den sista showen måste hämtas efter det att alla andra shower har hämtats. Liksom. Det är först då vi kan ställa den förfrågan.
Då ska vi titta på hur vi kan göra det här parallellt istället. Och nu börjar vi... Alltså det här är helt okej. Okay. Hänger ni med på denna så är det ju jättebra. Alltså det här kommer att fungera och ta er långt. Men vi ska göra det ytterligare ett steg lite mer komplicerat. Det är samma dit. Det är ingen skillnad. Vi fick våra två shower. Istället nu då för att spara ner de här en efter en, så skapar jag mig en ny array som jag döper till show promises. Ni kan döpa den till precis vad ni vill. Jag valde att döpa den till show promises. Det där kommer vara en array av promises, alltså såna här löften. Sen loopar jag våra resultat. Nu väljer jag att använda en for each här bara, men ni skulle lika gärna kunna göra detta med en for loop om ni vill. Men observera att det finns inget await här inne längre, och därför kan jag då använda for each loopen nu. Jag loopar igenom alla mina idén. Och sen gör jag en förfrågan till getShow om att få idet. Eller få showen tillbaka. Men observera att jag väntar inte här nu. Utan jag får löftet tillbaka om att jag så småningom kommer att få den här filmen till mig. Och de här löftena, två stycken, de lägger jag i den här arrayen. Så att arrayen innehåller nu två så kallade promises. Den innehåller två löften om att så småningom kommer de här filmerna att eller tv-serien att finnas. Det här kommer att köras. Det här liksom, det är inget som väntar här. Vi släpper inte in någon annan. Vi bara kastar iväg massa förfrågningar. Har vi 100 filmer här, kastar vi iväg 100 förfrågningar. Så. Spara undan de här promisen i den här arrayen. Och sen här nere kommer tricket. Vad vi gör är att använda en funktion som heter all som finns på promise-objektet. Man skriver promise all. Och sen skickar vi in den här arrayen av promises in i promise all. Vad som händer då är att den här kan vi vänta på. Den där promise all är asynkron. Och då väntar vi på den. Vad den gör är att säga att den där kommer inte att säga till förrän alla shower har laddats. De laddas nu parallellt allihopa. Och så fort alla har svarat tillbaka, då är den här färdig och så får vi in vår array med alla shower här. Det där är jäkligt kraftfullt om det är som så att man ska samla in data från flera olika källor samtidigt, vilket ofta är fallet. Och då kan det vara att de här källorna tar 2-3 sekunder ibland. Vissa går på några millisekunder, några tar flera sekunder. Och kan vi läsa den här datan parallellt, om den inte är beroende av varandra, så kan man använda den här modellen för att få allting. Och så fort allt är klart så kan vi visa upp det här. Sen kan man, det där går att diskutera och förbättra, och det kanske är som så att vissa av resultaten, man skulle kunna hävda att det kanske är bättre att man gör det här en efter en, och så börjar man populera och trycka ut dem liksom allt eftersom de kommer, så dyker de upp i listan. Går att göra på många olika sätt. Den här promise all är jättebra, just det här att ni ska vänta på många. Det finns en som heter race. Någon som kan gissa vad den gör bara på namnet? Den sätter upp ett race helt enkelt mellan de här. Det betyder att den som först svarar tillbaka här, om det är Prison Break eller Breaking Bad, det är den som vinner, och det är det resultatet som returneras. Allt annat ignorerar vi. Det kan ju vara ganska smidigt om ni har skrivit en vädertjänst till exempel som ska visa vädret för användaren. Då kan ni använda er av flera andra vädertjänster, skicka förfrågningar för att få vädret till de här. Och ibland så tar den där 5 sekunder och den där 10 sekunder. Ibland tar den 2 sekunder och den där 20 sekunder. Ni vet liksom inte vilken som är snabbast. Då kan ni bara sätta ett race mellan dem. Och när ett svar kommer tillbaka så är ni nöjda med det. Och så presenterar ni det för användaren. Ja, det finns lite sådana möjligheter i alla fall med den här modellen. Men vi behöver inte grotta ner oss så mycket i den här. Det som är helt okej, det är om ni begriper den här. För då blir nog... det här med att jobba synkront väldigt, väldigt enkelt för er. Just det här att man kan stanna och vänta liksom. Men vänta på ett sätt som inte gör någonting, som inte skadar. Är det knepigt? Lite kanske. Vi ska försöka få ut lite exempel och sådär så vi kan ta det här sakta men säkert. Det vi har märkt på studenter är att
Vi har börjat i en annan ända innan. Och sen när man har läst klart kursen och fortsatt intressera sig, så har man börjat läsa på med sig. Varför har vi inte gjort det här? Det är ju så mycket enklare allting. Allting blir ju så lätt nu. Sen om det blir lätt för att man förstår allting innan, vet inte, men nu testar vi mer och bara liksom testa och använda det här, och så får vi liksom acceptera att vi förstår allting. Vi förstår exakt hur promises är senare. Det gör ingenting om vi inte förstår den direkt. Nu kommer jag nog till promises här. Aha, okej. Okay. Ja, det är bara för att visa hur vi syr ihop det här i den här applikationen. Det är egentligen inget konstigt, men jo, det är det visst, för det introducerar en ny sak också. Som om det inte vore nog med nya saker. Det här är vår komponent. Jag har en connected callback. Det är där jag sätter upp mina event- eller händelselyssnare då. Så att när användaren har klickat på någon knapp här, då vill jag göra sökningen. Då anropar jag this search update, alltså vår funktion, med värdet som finns i det här inputfältet. Inget konstigt alls. Men den här search update, den är ju, vadå? Asynkron, precis. Så jag skulle kunna köra en await framför den där. Men det finns ett annat sätt att göra det på. Om jag skulle köra await här, då måste ju connected callback vara synk. Men den kan inte vara synk, för den är ju liksom, den är definierad av HTML-elementet här. Vi kan inte göra den asynkron här mitt i allting. Då finns det ett annat sätt att ta emot det här promiset istället för att köra await. Och det är att ni skriver punkt then efter sådär. Och skicka med en callback-funktion. Sådär. Alltså precis som ni gör med händelsehanteraren. Nu har jag använt en arrow function. Ni får jättegärna använda anonyma funktioner eller vad ni vill. Det betyder att när search update är färdig, då kommer den här koden här som är i den, då kommer den att exekveras. Så att när all sökning är klar, då, vad gör jag då? Jo, då anropar jag update rendering. Den här behöver vi inte titta så mycket på. Det enda den gör det är att den skriver ut tv-showerna i för användaren. För vi kan ju inte, vad skulle hända om vi inte gjorde det där? Och så anropar vi update rendering här nere. Ja, den skulle ju inte uppdatera någonting, för det har ju inte kommit några svar från servern ännu. Så att i bästa fall skriver den ut det som fanns förra gången. Och ingenting mer. Nej, den tömmer till och med. Ja, tömmer, och så skriver den ut på nytt det som fanns förut. Så vi måste ju vänta på att vi har fått den här search updaten. Att vi kan skriva .then där, det kan vi göra på grund av att den där är asynkron och returnerat promise. För det är på promiset vi kör den. Men vi kan bara acceptera att på asynkrona funktioner kan vi alltid köra punkt then för att få ut resultatet. Vi kan alltså inte ta emot returvärdet riktigt som vi är vana vid om vi inte använder await. Okej, Mats, han har skrivit 3 block nu som vi ska gå igenom på fredag. Det känner jag på mig. Vi får se var vi landar. Okej, då ska vi slå ihop det här med fetch också, eller bara titta lite på fetch så att ni har den lite mer up to date inför examinationen då. Nu när jag använder fetch här uppe så gjorde jag det med get, en get-förfrågan bara. Det är väldigt, väldigt enkelt, för jag behöver bara skriva en URL och så är det färdigt. Men ni kommer ju märka på examinationsuppgiften att ni måste kunna posta data till alltså användaren skriver ett svar, vad är 1+1? Då ska ju användaren posta svaret 2, eller ni ska posta svaret 2 till servern. Det man brukar göra då, det är att man, ja, men man skapar sig sin data. Och det gör man ofta som ett JSON-objekt, eller ett JavaScript-objekt. Men vi tänker oss att det där kommer att bli JSON så småningom. Så vi skapar vår data sådär. I mitt fall är det ett ID och ett namn här då, av någon anledning. Sen skriver ni precis som tidigare, vilken URL är det vi ska kontakta? Ja, den finns ju i labbhandledningen. Nej, ni får reda på den, va? När ni ställer en fråga kommer ni få reda på en URL om ni undersöker nätverkstrafiken. Eller responsen. Som andra attribut, ja men herregud, nu tappar jag det där jäkla ordet igen. Jag har på för mycket med attribut. Hjälp mig. Argument, tack. Som andra argument skickar ni ett objekt. Och i det här objektet konfigurerar ni den här fetch-förfrågan. Så objektet börjar där, va? Objektet slutar där. Jag har en egenskap som heter method. Där talar vi om att vi vill använda post. Jag har en som heter headers. Och headers i sig är ett objekt. Det finns ett specifikt header-objekt man kan använda också om man vill. Men det går att skriva sådär också. Bara skapa en ny
egenskap som heter content type och sätta den till application JSON. Observera att eftersom det är ett bindestreck där så måste jag ha det där inom strängar. Utanför efter headers så har vi body, och body det är det som ska bäddas in i förfrågan, i post requesten. I det här fallet så tar jag min data och kör JSON stringify på den. Ja, okej, vi ska inte använda den för den är synkron. Ah, ja. Det där lilla objektet att köra JSON stringify på det, det kommer inte att ta någon tid, så det behöver vi inte vara rädda för. Sådär. Då kommer det där att skickas iväg. Nu kan ni ju, om ni vill, köra await och hela det där. Eller det alternativet som vi precis såg, det är ju att istället för att köra await om man vill, så kan man köra .then. Och sen när .then löser ut, det är då vi har fått vårt svar. Men jag skulle nog ändå rekommendera att använda await, jag visar det strax. Och om man vill fånga ett fel som har inträffat, så kan ni göra det i en funktion som heter catch, och så fångar ni felet. Okej, okay? Jag bara visar det så, för jag tänker mig nog att ni kommer att använda den här modellen. Det här är ju i princip exakt samma som jag visade här tidigare. Vi skapar vårt data. Observera nu att det här är i en asynkron funktion. Vi har det här, ligger i en async funktion då. Vi kör en await. Vi får vårt resultat här i. Och sen här efter kan vi jobba med resultatet. Det är lite lättare modellen att slippa de här den och allting. Den som är uppmärksam då säger, ja men vi kunde ju fånga felen där tidigare. Ja, vill ni fånga fel här? Då gör ni som vanligt att ni kapslar in nätverksanropet i en try-catch, och så kan ni fånga felet den traditionella vägen med en try-catch-sats. Och om det är någon gång man kanske bör fånga fel, så är det när man börjar jobba över nätverket, va? Ni vet, alltså, vad händer om en grävmaskinist gräver av kabeln till ert serverhus? Ja. Då kommer det att bli ett fel. Då behöver ni hantera det. Det kommer att inträffa fel över nätverket. Så att där är det bra att ha en try-catch. Har man helt full kontroll över sin kod. Man behöver kanske inte en try-catch kring en 1+1. Om inte de här siffrorna kommer från användaren. Då kan det vara, kanske vara motiverat. Men om ni har en sats som ser ut så här. Let A lika med 1+1. Så känns det tämligen meningslöst att kapsla in det där i en try-catch. Fall något går fel. Nej, det kommer nog inte gå fel, och gör det så. Ja. Men när det kommer till nätverkstrafik specifikt så går det ofta fel. Så kapsla in det där i en try-catch. Ha, var befinner vi oss nu? Här befinner vi oss på något sätt. Synkrona anrop, inte jättebra. Det är väl första steget på något sätt att kanske lära sig det här med att koda JavaScript. Men till och med webbläsartillverkaren har sagt liksom, nej, det där håller vi inte på med. Asynkrona callbacks är nästa steg. Den har jag lite hoppat över. Det är egentligen, jag visade den lite snabbt på XML HTTP request-objektet. Det här att vi sätter en onload och så har vi en callback som går när svaret kommer tillbaka. Helt okej, den används väldigt mycket. Så vill ni så får ni falla tillbaka på den. Nästa steg är att börja använda promises. Det här med then och catch som jag visade lite snabbt men inte har sagt speciellt mycket om. Okej. Promises kan man väl säga, alla nya API som skrivs både för server och klient idag, så är det promises de bygger på ett eller annat sätt. Så man kommer att behöva förstå det här för att kunna jobba med JavaScript-utveckling framöver. Men som tur är så kan man kapsla det där i asynkrona funktioner med await async. Och jag menar, pratar ni med JavaScript-utvecklare idag, det är nog inte så jäkla många kanske som har stenkoll på det där. Man har liksom, men det är sådär. Jo, jag vet, jag ska sätta mig in i det där. Så, ja. Så att vi börjar i den ändan nu. Så hoppas jag att det gör det lite lättare för er att liksom greppa de här koncepten. Och sen kan ni liksom backtracka här lite bara för att börja hänga med på de andra koncepten med. Men jag tror just det här med asynkrona funktioner kommer och hjälpa er ganska så väl. Ja, var det felaktigt användande av mem för det? Okej då. Jag kan köpa det. 5 minuter kvar. När ni jobbar med formulär, det här är bara lite snabbt vad som kan vara bra att tänka på.
Det finns ju vissa regler så här som man säger, ja, men se till att formulär fungerar utan JavaScript. Ja, det där beror på vad ni bygger. Bygger ni den här quizet till exempel så förväntar jag mig inte att den applikationen kommer att fungera utan JavaScript. Det är helt okej att ni bara bygger den helt på JavaScript. Vi kör så i den här kursen. Däremot kommer jag prata om tillgänglighet framöver. Och då är det ofta viktigt att ha en backup på servern också. Så att om man har en sån här quizuppgift och klienten inte har JavaScript igång till exempel, så ska den gå till servern och göra klassiska anrop istället för att göra det här med fetch till exempel. Dock accepterar vi den här kursen att vi glömmer den regeln lite. Eftersom vi inte kan skriva en server. Ja, den var ju dum, för den glömmer vi den andra också. Nej, just det. Jag kommer att prata lite om de här bitarna i ett demo sen. Det blir lite annorlunda tänk nu när vi faktiskt har gjort om och kör med custom element. Så glöm de där punkterna lite, jag har bara glömt att ändra. Men det vi kan tänka på är som en bra regel tycker jag, det är att, och som jättemånga missar, vilket ni har råkat ut för och som ställer till det. Förra året när jag köpte min telefon så hade Telia missat det här, så att jag lyckades klicka på send-knappen 2 gånger. Det var precis när de släppte på Telia, så det var så här, servrarna var sega och jag tryckte 2 gånger och jag fick 2 telefoner. Så det blir ju ganska mäckigt. Men vad hade de missat? Ja, men de disablar inte knappen. Alltså, när ni tar emot ett klick på en sån här skicka-knapp, bara kör disable på knappen så att användaren kan klicka flera gånger. Om det är som så att er kod tar tid på grund av nätverksamhet och annat, se till att den där knappen är disabled, så klickar inte användaren flera gånger. Det är liksom en rad kod, men som kan lösa så himla mycket problem i andra änden. Så ta det lite som för vana att när ni skapar skicka-knappar, disabla den det första ni gör. Och sen får ni i så fall enabla den igen om det är som så att användaren faktiskt måste klicka en gång till. Okej? Det kommer att finnas ett demo som heter autocomplete. Använd eller titta på det. Jag hoppas att hinna spela in det imorgon. Fan, det ska gå till. Men jag ska försöka få klart det. Mats har skrivit instruktionerna snart i alla fall till den där demot. Nu tror ni att det är slut, hör jag, men det är det inte. Vi har glömt en sak. Det finns lite mer. Lite snabbt bara. Ett problem som ni kan råka ut för när ni gör. För nu har vi lärt oss göra nätverksanrop. Det här API som vi gjorde nätverksanropen till. Jättebra. Vi kan liksom göra anropen, vi kan få svar tillbaka. Men i vissa fall så kommer ni att ställa sig inför ett problem när ni gör ett nätverksanrop. Och det är att ni får ett sånt här fel tillbaka som säger ni är inte tillåkna, för det finns någonting, en säkerhetsmekanism i webbläsaren som heter Coarse Cross-Origin Resource Sharing, som ger makten till servern att neka eller egentligen säga till att vissa anrop inte är okej. Så det kan vara så att ni försöker anropa en tredjepartsserver och så säger nej, jag tillåter bara anrop som kommer från min egen domän. Alltså att skriptet som försöker anropa från början kommer från samma domän. Och det där kallas Cross-Origin Resource Sharing. Då kan man i servern sätta headers att man säger att man tillåter det här från alla domäner. GitHub har gjort det till exempel. Försöker ni göra anrop mot GitHub så har de satt en stjärna som säger att tillåt det här för alla. Lite som ni gjorde i robots.txt här och satte kanske en stjärna då för att alla ska få göra allting. På samma sätt ungefär kan man konfigurera headers på servern. Men det där hjälper ju inte er. Om ni vill hämta data från den där förbaskade servern och ni inte äger servern, så kan ju inte ni kanske, om ni inte ringer dit och frågar och de inte går med på det här, då är ni utelåsta. Då finns det ett annat sätt att göra det här på. Det är att man använder sin server som en proxy. Jättefort bara. Här är er server. Här är den där servern som ni försöker nå. Och här är er webbläsare. Vad är det som händer? Jo, användaren skriver in en adress till er sajt och er applikation startar i webbläsaren. Det är ju första steget, va? Sen körs det kod här. Användaren klickar på något och då ska ni ladda data därifrån. Problemet är att när den kommer dit så säger den här stopp. Du får inte den här datan. Eller egentligen så skickar den faktiskt med datan. Fast webbläsaren vägrar att visa den som en säkerhetsmekanism. Så ni kan inte komma åt den.
Ja, det där är kört. Hur gör man då? Jo, då gör man så här. Då ställer man frågan till sin egen server istället. Servrar har inte det här, har vi full kontroll. Här kan vi göra sådana här saker. Sen får den servern skicka förfrågan till den här tredjepartsservern. Får svaret tillbaka och sen skicka upp det till webbläsaren. Då säger man att man använder sin egen server som en proxy. Det är ett väldigt, väldigt enkelt sätt att komma förbi saker och ting då. Så att det här, den här mekanismen är bra att ha i sin verktygslåda. Dock kräver det ju att ni kan skriva kod borta på servern. Det kommer ju först lite senare. Men jag vill att ni redan nu känner till det här i alla fall. Att det går att göra sådär. Okidok. Snabbt, 2 minuter, så ska vi lära oss att spara data på servern. Ja, det är inte så svårt. Cookies vet ni säkert, känner till. Det finns ju. Det är en liten textfil som sparas i webbläsaren och som skickas med varje förfrågan till servern. Det där var jättevanligt att använda förut. Det används jättemycket fortfarande för att hålla sessioner och så här inloggningar igång och sådär. Men när ni i era applikationer ska spara data så gör ni inte det i cookies normalt sett, utan ni kommer använda något som heter Web Storage alternativt IndexedDB. Web Storage är en jätteenkel lagringsyta som finns i webbläsaren där ni kan spara JSON-data till exempel, eller bara namn, nyckelpar. Namn, värdepar, förlåt. Det finns i 2 uppsättningar. Det finns något som heter Session Storage, något som heter Local Storage. Local storage är permanent. Den sparas där under lång tid. Tills användaren installerar om webbläsaren eller någon annan mekanism rensar upp. Session storage gäller under sessionen, alltså så länge användaren är inne på sajten och har en pågående session. Sen stänger man ner webbläsaren och kommer tillbaka nästa dag, så är den rensad. Så att temporär lagring, session storage, permanent lagring, local storage. Ni kan ju dock aldrig räkna med att datan finns kvar. Den kan ju försvinna såklart. Nu dog min dator här. Ingen ström kvar. Du kan inte se frågorna längre. IndexedDB, det är mer en databas. Ni kommer att läsa databas i årskurs 2. Men det, där kan man spara större datamängder, göra mer beräkningar, mer avancerade bitar. Vi kommer inte att titta på IndexedDB i den här kursen. Vi fokuserar på mittest här, web storage. Cookies då bara snabbt. Ni kan gå in i webbläsaren, titta på hur det ser ut. Det är väldigt lite data ni kan spara där. Max 4000 tecken i varje cookie. Det är inte mycket. Så den lämpar sig liksom oftast inte för någon strukturerad lagring. Men den finns och har funnits där väldigt länge. Web storage däremot, där kan ni lagra lite mer. Jag vet inte vad det rör sig om, men ett antal megabyte per site i alla fall. Det där står i spesarna och det kan skilja från webbläsare till webbläsare också. Den är väldigt lätt API att jobba med. Det är ett synkront API. Det är alltså inte asynkront, utan det är synkront. Och det går rätt fort att jobba mot det där, så att man behöver inte ha det asynkront. Local storage skriver ni. Ja, ni måste nog skriva window.localstorage. Jag kan ha missat det. Var lite uppmärksamma på det. Ni måste nog skriva window.localstorage, annars så säger standard.js till. window.localstorage.setItem. Vad ska det heta? Background color, comma, vad ska vi ha för värde? I det här fallet så sparar jag undan färgerna på vissa element så att användaren har konfigurerat färgerna på något sätt och så sparar jag undan dem. Så nästa gång man kommer tillbaka så får man samma färger. Tittar ni här så ser det ut så här i local storage. Background color blir det där, font blir det där, image blir det där. Sen läser jag tillbaka det med localstorage.getItem, window localstorage.getItem och vad den heter, och tillbaka får jag mitt värde. Enkelt, här kan ni spara objekt, strängar, booleans och så vidare. I princip samma saker som ni kan spara i JSON. Och varför då inte spara det direkt i JSON? Jo, i praktiken gör vi så här. Jag skapar mig en style-objekt där jag fyller på background color, font, image, sparar undan mina värden. Sen JSON stringifierar jag det här objektet och sparar det under en egenskap style i local storage. Då finns det bara en där, jag läser upp den med getItem och kör JSON parse och sen kan jag använda den senare då. Så här tycker jag ni ska göra när ni på
examinationsuppgift 2 ska skapa er en high school-lista. Då är det alldeles utmärkt att se till att bygga upp high school-listan. Kanske som en array med objekt på användarna med deras namn och poäng. Så sparar ni den local storage och läser upp den. Det finns en lag om elektronisk kommunikation. Det betyder att när ni bygger webbsidor som innehåller cookies eller annan klientsidelagring så ska ni också meddela användarna om att detta görs. Och ni bör också informera om syftet till varför ni väljer att lagra den här informationen. Sen beror det lite på om informationen är nödvändig för att sajten ska kunna fungera eller om den inte är nödvändig för att sajten ska kunna fungera. Ni bör läsa på om det här. Polisen har inte gjort sitt jobb senast jag kollade. För går man in och tittar så står det att på polisens webbplats används cookies och då får man trycka på jag accepterar. Men tittar man i webbläsaren så har det redan satts typ 8 cookies. Så, ja. Men det är ju faktiskt som så att det finns ju lite PTS till exempel. Post- och telestyrelsen har ju gjort lite nedslag på sajter här under året och sådär. Där man inte tydligt informerar om det här. Jag vet inte, ja, man blir ju helt jäkla tokig på de här acceptera cookies-skyltarna som dyker upp. Och den här kallas ju cookielagen. För att de flesta tolkningar man läser rör cookies. Men läser man i lagtexten så står det faktiskt att när data sparas på användarens terminal. Vilket i praktiken då innefattar web storage och local storage. Och skulle jag kunna tycka också när man sparar något som heter service workers. Alltså call som kan köras i webbläsaren. Som är bra mycket läskigare än cookies. Så ja, ni bör se till att gör ni publika sajter så måste ni läsa på om den här lagen. Nu får vi dessutom en ny lag, GDPR, vad heter den? Jag har inte hunnit läsa på om den, som något EU-direktiv som är på gång för att skydda användares integritet på webben. Som kommer att göra det kanske livet lite mer komplicerat men också å andra sidan skydda privacy för användare på ett bättre sätt än vad vi har idag. Men det börjar väl gälla nästa år tror jag. Och det bör man nog kika lite på. Jag har tyvärr inte hunnit. Jag rekommenderar att göra det i alla fall. Men jag vill i alla fall upplysa om att den här lagen finns. Att när ni nu börjar lagra saker på klienten, uppmärksamma det här. Och det är ju inte dumt om ni också kanske på en examinationsuppgift så småningom följer den här biten. Det ger ju ingen minuspoäng i alla fall, så kan man säga. Jag får ta bort det här med webblagring och JSON så kanske vi hinner med. Ja, nu vet jag det. Tack för idag, då ses vi på Peer Instruction på imorgon.